Experiment att få tillbaka saltet. Hypotes 1. Avdunsta vattnet. Vi börjar med att hälla saltet, natriumklorid, i en bägare och lagt vattnet i och blandat. Vi använder bägare, sked, ekolv, salt, varmt vatten. Sen häller vi över blandningen till en glasskål. Och efter en vecka så var det saltkristaller. Sen tittar vi med förstoringsglas och det blev så här. Det lyckades. Material för detta experiment. Nästa hypotes. Nu hällde vi saltvattnet i ett filterpapper som gick i en tratt till en ekolv och då har saltvattnet silats. Ekolv. Tratt. Filterpapper. Resultatet blev dåligt för saltet var kvar i vattnet. Material till detta experiment. Nästa hypotes. Nu så bränner vi saltvattnet med en gasbrännare och låter vattnet avdunsta. Bägare. Nät, träfot, gasbrännare. Det lyckades. Sakerna till experimentet.